Kan du säga abrakadabra, simsalabim och låta det försvinna bara? Tappa inte haka, kolla in! Hej mina kära som vänner! We almost forgot about you bitch för att du är aktiv typ en gång i halvåret. Grattis. Det är någonting som händer. Det är något skumt på gång because I'm telling you. Jag är trött fan mig typ hela jävla tiden. Jag, alltså det spelar ingen roll hur mycket jag sover så är jag ändå, alltså jag har inte varit utvilad på en vecka. Jag har haft så dåligt med energi. Jag har planer på videos som jag ska göra men jag har liksom inte, alltså jag har inte haft ork, jag har inte haft liksom den, jag har inte haft det humöret som jag behöver ha för att spela en video för att det ska bli bra. För att jag blir så här, alltså hela videon här har varit typ världens sämsta fake-gästning.se. Kommer du ihåg när man sa .se efter du bara i mening? Alltså jag är så jävla trött hela tiden. Och jag tror att det beror på att, alltså delvis vitaminbrist. För att jag menar vintern och hösten is fucking killing me. Anyone else having this problems? Jag vet att jag vanligtvis är ganska dålig på att hålla mina löften. Och jag är fortfarande dålig på att hålla mina löften. Jag menar, shit happens. Men jag har verkligen bestämt mig för att nu ska jag hålla det här löftet. Att jag ska släppa en låtar som varje måndag. Ni verkar verkligen uppskatta när jag tog upp låtar som typ beskriver YouTubers. Och idag ska vi göra en part 2. Men inte vilka låtar som helst. Vi ska ta Disney-låtar som beskriver YouTubers. Jag vill bara också vara tydlig med att säga, jag försöker liksom inte kränka någon här och inte, jag försöker inte vara taskig eller någonting. Men alltså, ni vet, you all feel the vibe on this channel. Det är allting är satiren. Hur som helst. Jag tror att de flesta YouTubers som jag har tagit upp som kommer se detta kommer kunna ta det med en nypa salt för att they know me bitch. Jag måste bara säga att det var jättesvårt att det var skitsvårt att komma på låtar faktiskt. Disney låtar till YouTubers. Det är vissa YouTubers jag inte har med för jag kunde verkligen inte hitta en låt som platsade bra med den YouTubern. Men de YouTuberna som jag har hittat platsar ju bra liksom. Men resten är så här, jag vet inte, Disney låtar är svårt. Men I think I nailed it pretty much. Okej, första låten och första YouTubern. Here we go. Låter det jag som är här. Men jag tyckte bara det passade bra, eller vad säger ni? Eftersom att obviously Anis Don Demina is peaking a lot. Are you trying to disagree because then you're wrong? Nära, det blir ganska nära. Och vad ska vi göra? Nu ska ni få höra. Var det finns väl ingenting att säga mer än att var beredd. Hakuna Matata. Det är ord som är bra. Nej men jag känner väl typ att JLC känns verkligen som sådana som bara inga bekymmer, allt, man är lycklig var dag. Alltså det finns inget annat budskap de typ ger oss. Går det att få stil på den här då? Ja värre har jag sett. Här förbannas lump och trasor till cirkusrosset. Den där är typ den mest klockrena jag har på listan, helt jävla ärligt. Nu är han hjälte, jag är en hero. Prinsari, vilken magi, Aliababa. Bli vår gäst, bli vår gäst, sätt vår service på en test. Kom smaka söta värre sol och jord. Kom njut av överflödet i naturen. Har saker som får dig att undra om jag någonsin kan drömma om fler. Historia. Här har jag en låt som faktiskt passar två stycken YouTubers. Det passar egentligen flera stycken YouTubers. Nej, det passar faktiskt tre stycken YouTubers. Och här kommer de. Nej men alltså jag tycker den här låten passar Jocke och Jonna för de är ju alltid på språng. På något sätt så känner jag att Helene Torsgården har sin egna värld full av liv. I mean all the babies and all the fucking grönsaker, hennes jävla trädgård, hennes jävla bondgård. She got a lot of life over there, okay? Alltså hon har sin lejonklippa och alla hennes typ höns och getter och grejer och bebisar och grejer och bara... Am I right? Eller? Am I wrong? Nu mina kära vänner ska ni få höra låten som jag tycker passar in på mig själv. Det är sant som någon sagt att jag var elak. De som kallade mig hyfsad hade rätt.
Men jag har ett bättre jag, det insåg jag en dag. Har ångrat mig och ändrat på mitt sätt. Jo visst, you have no fucking idea. Varje ynklig och förtryckt identitet. Jag glömde fan en youtuber komma på. Jag glömde en youtuber, oh my god. Här, sista youtubern. Nu då, här. Jag bara tänker på Hampus Hedström när jag bara tänker på Hampus Hedström för att han är komiker och så Robin Williams. Fast det var inte Robin Williams, så det var ju Dan Ekborg, men ändå. Och sen så lyssnar jag väldigt slaviskt på, vad heter det, Frågan åt en kompis, alltså Hampus Hedström och Keyos, vad heter det, podcast. Alltså om man lyssnar på den podden så tycker jag även att den här låten stämmer in väldigt bra med tanke på vilken relation de två har. Så om ni kan hjälpa mig komma på fler Disney-låtar som passar in på YouTubers, så let me know. För jag satt ett tag och verkligen bara, men gud, alltså vilka låtar passar in på den här och den här och den här? Jag kommer inte på någonting. Om ni gillar den här videon och om ni uppskattar att jag släpper en låtar som varje måndag, så ge den här videon en tumme upp. Ska det vara så jävla svårt? Glöm heller inte prenumerera på min kanal. Alltså vi är inte jättelångt ifrån 200 000 prenumeranter då. Alltså vi kan lätt komma i kapp 200 000 prenumeranter innan årsskiftet om ni bara hittat subscribe button for me. Och glöm inte tipsa era vänner om this sick redhead on YouTube. Så glöm inte följa mig på Instagram och Snapchat också, för alltså jag märker verkligen vilka som inte följer mig på Instagram och Snapchat. För att när jag ser kommentarsfältet om mitt hår och mina läppar, I'm like, you're exposing yourself, bitch. Hade du följt mig på både Instagram och Snapchat så hade du vetat att all this happened a while ago. Okej? Okay? Skyll dig själv för att du inte har koll, helt enkelt. Så hörs vi väldigt snart igen. Ja, men gud vad trevligt. Fy fan, så fenomenalt uppskattat. Hej då, vi ses. Adjö, farväl, godnatt. Det här är en version när han startade sin kanal efter Hydra. Du gör det då. Jag på krogarna, jag hoppas på att get lucky. Varje gång jag ser mig i spegeln och inser att jag inte ser ut som Felicia Aveklev och Amanda Strand. Se på mig, jag kan aldrig bli så perfekt. Detta är vad vinboxen i din kyl sjunger when your life goes to shit in one day. Jag är din bästa vän. Och här har vi Malmös themesång. När man får komplimanger över ens blowjobs. När Elias Afén har typ nästan 170 000 följare på Instagram. Alltså jag fattar inte. When you didn't use condoms and he not inside of you. Me dreaming about getting a wealthy man though. När det är i början på oktober och vädret bara. Do you wanna build a snowman? När Donald Trump hörde Greta Thunbergs tal på FN-mötet. Ja, så du vill bli en hjälte nu, ja, whoopidoo. Könen doft av kyliken. Problemet med den här micken är att när jag liksom pratar normalt så är det liksom för tyst. Men så fort jag skriker så blir det jättehögt. Stay hydrated, bitches. Kan du göra si? Kan du göra så? I mean, stark som en häst! Går ner på knä, if you know what I mean. Jag vet inte vad det är han säger där, för att han snackar ju obviously inte ren svenska. Bli så service! Alltså vad är det han säger där? Bli vår gäst! Sätt på service på en test! Service på en test, vad fan är det? Allt du ser har ett värde utan... Okay, we fucking get it, okay? Du lurar, han är allt du tänker på. Men du kan bygga murar, men du tänker... Åh nej! Förstår ni vad jag säger när jag har en väldigt hemsk bild av mig själv när jag identifierar mig som fucking Ursula? Alltså jag tycker ju faktiskt att Lina Sjö själva Ariel passar bättre på dig nu för att du har rött hår. Kommer typ alla 10-åringar säga där ute nu. And it's not about the appearance, bitch. Det handlar inte om vem man är mest lik. Det handlar om vem man är mest
lik. I'm a horrible fucking bitch.